5, 4, 3, 2, 1. Stör 100. Höger 2 till vänster 2. Höger 4 som nyper 3. Vänster 2 som nyper. Och höger 2 öppnar och nyper. Vänster 2 minus 50. Öppen H0 höger. Ta det lugnt. Vänster 3 öppnar och nyper 3. Höger 3. Höger 3. Och vänster 2. Höger 3, 70. Och vänster 3 plus 70. Höger 4, varning, sprätt. Och vänster 3. Höger 5, 40. Öppen H0 höger. Vänster 5, 50. Och vänster 3, så nyper 1 i vägskäl. Kings, 150. Höger 1, vid däck, 50. Höger 4, 50. Höger 6, lång som ni på 4 plus, 50. Vänster 5, 50. Och höger 3, 30. Trång 2-0 vänster i vägskäl. Och höger 3. Vänster 3. Höger 4 som ny för 2. 30. Höger 2. Vänster 2. Och höger 2 till vänster 2. 150. Och sen har vi H0 höger längst fram. Och vänster 3. 100. Och vänster 1. Och höger 4 till vänster 1 i vägskäl. Vänster 4. Och höger 3. 50. Och mål.